Ja, morsning, vägkorsning. Idag så blir det en ny liten krönika. Och jag hälsar dig välkommen och tack för att du tittar in. Jag skulle säga bara i början faktiskt vill jag fråga dig en liten tittarundersökning. Du får svara hur du vill i kommentarerna eller per mejl. Tittar du eller lyssnar du på kanalen, den här eller andras? Jag vet inte, jag tror att många faktiskt bara lyssnar. Och jag lägger ner en hel del tid på det här med illustrationer och bilder och filmklipp och annat. Och börjar fundera, för det tar en väldig tid kan jag säga. Det är den majoritetsjobbet är att få till just illustrationerna. Men om man bara tittar och inte... Nu sa jag fel va? Om man bara lyssnar och inte tittar, då är det ju jättetrevligt att man kan höra på vad jag säger. Men bilderna är liksom lite till för att man ska accentuera det man vill säga. Men det skulle vara en stor hjälp om du ville faktiskt ta och berätta för mig om du tittar eller om du lyssnar. Eller kanske du gör båda. Man kan ju faktiskt både titta och lyssna, eller hur? Men lyssnar man mest så kan jag ju faktiskt snabba på produktionen lite genom att dra ner på illustrationerna. Och då kan man kanske få ut avsnitt lite snabbare. Men det blir inte lika roligt för den som tittar. Så att jag går lite, lite i valet och kvalet där. Berätta väldigt gärna. Nåväl, nu ska inte jag sitta här och bludra som vanligt. Utan nu går vi på det här som vi är här för idag. Den här artikeln var publicerad i Fria Tider den 5 juni. Det är mycket som finns att läsa överallt. Det är debatter och utfrågningar i tv-kanalerna regelbundet. Men de som är kunniga på riktigt och har en gedigen plattform, utbildning och bakgrund att stå på, ja, de stoppar skattefinansierade SVT, det vill säga Sveriges vänstertub. TV4, det räknar jag inte ens med. De är från första dagen bara helt värdelösa, urusla. För jag menar, även om de skulle ha något program som är ett importerat köpt program eller visa en film som man kanske vill se, så går ju inte det. För det tar 10 minuter och sedan så kommer det, åh, här är Lisas nya mensskydd. Har ni tänkt på förresten att när de ska demonstrera den där mensskydden så är det alltid blått blod. Det är alltid blått. Ja, jag vet inte. Det kanske är något jag har missat. Ja, det var en konstig reflektion kanske. Men jag står inte ut av att se en film som plötsligt kanske är både bra och spännande och så avbryts det av sådana där inslag. Så det är bara att låta bli och så ser man filmen på någon annan plattform. Men man får åtminstone ett gott skratt åt de där kanalerna emellanåt. För varje gång någon av deras vänsterholkar till chefer försöker hålla ansiktsdragen raka och samtidigt påstå att de är minsann helt neutrala och opartiska, då kan man bara hånflabba. Det är så falskt och en sådan rikslögn att det borde vara åtalbart. Aldrig att Jan Tullberg, vår huvudperson idag, Carl Olof Arnsberg, Arne Weins, Dick Eriksson och många, många andra kunniga opponenter syns i till exempel en debatt. Jan Tullberg och många andra kloka debattörer får inte vara med därför att de inte sjunger åttaklöverns lov. Vilken tur då att det vuxit fram en allt starkare riktig media. En media som lyckats trots knappt några resurser alls. Statstjänarna, det vill säga radio, tv och de stora blaskorna, ja, de får ju samtliga statsbidrag i miljardklassen. Mot sådant ska vi andra som har ett par hundringar att avsätta försöka strida. Men faktiskt är det ju fler och fler som lyssnar och det är ju jättekul. Så med det sagt så får jag väl smyga in mitt alltid stora varma tack till dig som stöder den här kanalen. Självklart och absolut inte det minsta krav. Vi jobbar ideellt och självklart är det helt gratis att kika, det vet du redan. Men du som vill ge en stötta under armen ska veta att det är till stor del detta här som gör att man kan fortsätta och vill fortsätta. Vi har kostnader även om de inte är som SVT såklart. Så igen, stort hjärtligt tack. Nej, nu ska vi ta och kika på Jan Tullbergs artikel för dagen. Den heter Därför hycklar makthavare. Det är intressant. För hycklar makthavare? Ja, vi vet nog alla svar på det. Den här var publicerad 5 juni i år hos Fria Tider. Varför lever politiker och andra höjdare sällan som de lär? Jan Tullberg har undersökt hyckleriet, detta bland makthavare så vanliga fenomen, och funnit flera potentiella förklaringar till beteendets stora popularitet. Hyckleri anses allmänt vara något negativt. Så hur kan det vara så populärt?
Man skulle ju kunna tro att de flesta vill vara fördömen och inte ägna sig åt hyckleri, som ju nästan alltid ser misstänkt ut och ibland rent av avslöjas. Men nackdelen med att vara ett föredöme är att man måste vara walk the talk, som en amerikan skulle säga. Det vill säga ungefär föregå med gott exempel. Om man istället hycklar och är en ledare, exempelvis en politiker, så kan man påstå att de egna snedstegen är relativt få i jämförelse med alla andra. Kanske är de personliga felstegen det som gör att predikanten får ihop sitt livspussel och orkar fortsätta att predika. Tack vare hyckleriet kan en bristfällig person spela helgon och fungera som föredöme, fast han inte är det på riktigt. En grupp med en speciell problematik är afroamerikanska predikanter som predikar om att hålla ihop den svarta familjen. Jag antar att många av dem tror på budskapet, men som så ofta är anden stark, så är köttet svagt. Man kommer att tänka på den återkommande presidentkandidaten, nämligen pastor Jesse Jackson och den sympatiske tv-doktorn Bill Cosby. Dessa två herrar tar en risk att åka dit, men de har potential att påverka en stor publik om de inte avslöjas. Man kan lätt tänka sig en positiv nyttokalkyl. Jag ådrar mig minuspoäng genom mitt eget sätt att leva, men jag lyckas få många andra att välja den smala vägen. Ja, vem vet. Hycklerinivån i till exempel klimatfrågan är extra hög. Det räcker rätt bra med att man mår lite dåligt efter sin flygresa för att man ska få absolution, det vill säga förlåtelse. Om det är till ett miljömöte man flyger kan man säkert få en kollektiv klimatamnesti utan att betala några extra böter som botgörning. Ibland kan hyckleriet vara så uppenbart att det negativa inte kan ignoreras. Vid klimatmötet i Glasgow blev flygplatsen belamrad med privata jetplan av personer som deklarerade att de helst alltid åker tåg. Alla har inte fått den personliga amnesti som Greta, som nog har genomfört den mest påkostade Atlanttrippen, både i kalorier och dollar räknat, i en kappseglingsbåt med professionell besättning. Men är man kanoniserad som klimathelgon, ja, då har man ett frikort. Det friar även från båtens tidigare namn, Edmond de Rothschild. Jag säger det en gång till, Edmond de Rothschild. Den får du som tittar på det här programmet som hemläxa att räkna ut varför. Det blir lite lustigt där du finner svaret, eller du kanske vet det redan. Till något tidigare möte i Schweiz var det någon potentat som tog tåget dit från Bryssel istället för sitt jetplan. Reaktionen blev förstås den motsatta. Åtgärden sågs som osolidarisk av andra mötesbesökare, så han blev närmast mobbad för sitt malplacerade miljöengagemang. Hycklarna är generösa med att ge sig själva frikort, men de är stenhårda när det gäller att slå ner på kritiker av hyckleri. De känner på sig att man inte bör såga av den gren man sitter på. I många frågor är den avgörande faktorn om man hör till den goda eller till den onda sidan. När en dikt skulle läsas upp i Joe Bidens tillträde som president i USA visade sig poeten vara en svart kvinna. När verket sedan skulle översättas valdes en holländare som visserligen var bög, men han var vit. Detta dög inte och poetissan protesterade. Ett svart verk ska ha en svart översättare för att inte kontamineras av det PK-brott som kallas appropriering. Det vill säga, den vita översättaren går över rasgränsen och låtsas vara svart fast han är vit. Det är naturligtvis bara ett brott när det händer i den riktningen. Men om en svart nigerian spelar prins Hamlet av Danmark, så är det något som borde fröjda Shakespeare i hans himmel. Men för den holländska översättaren var hans pigmentbrist ett hinder. Vi måste alla acceptera den antirasistiska rasismen. Den kanadensiske premiärministern
Trudelutt, ja, Trudeau heter han väl då. Trudeau den yngre. Hans farsa var ju också ett hopplöst fall på samma post. Det var min kommentar. Nåväl, Trudeau den yngre skämdes och kved över att han i sin ungdom vid tillfälle uppträdde med ett så kallat blackface. Oförlåtligt. När brottet begicks var det dock inget brott. Men just därför betonade syndaren själv att det var ett oförlåtligt brott. Han krälade i stoftet av skam och ånger. Att han sedan blev en full upplåst diktator och agerade som en sådan bara för lite sedan under den här, ja, sjukdomskrisen får vi väl kalla dem. Det har ni nog alla kännedom om. Då visade han sina rätta färger. Och det, mina damer och herrar, var varken svart eller vitt, utan bara ren ondska utfört av en tvättäkta diktator utan minsta tanke på sina undersåtar som ska veta sin plats. Fy FN för denna trudelutt, säger jag. Men har ni valt honom av kanadikerna så får ni bestå ett kast. Det är ungefär som vi väljer statsminister här. Nej, visst, det gjorde vi inte. Nej. Ja, det är bäst att vi går vidare. Åter till Jan Tullberg och ordningen. Om man ger intryck av att tvivla på tron så ligger man illa till. Så botemedlet är att radikaliseras och bli allt mer troende. I varje religiös väckelse hotas de frälsta av de nyfrälsta som tror ännu mer. Den här eskaleringen rullar på. Klimathotet växer för varje dag och hanteringen av Goofy blir ju allt försåtligare ju färre personer som dör av sjukdomen. Orm i krål är inte farlig, men smittsam. Så än idag så fortsätter folk att dö med, men inte av, Goofy 20-1. Ni vet vad jag menar. Quebec i Kanada går i 11:e timmen ut med nya restriktioner samtidigt som upplysta länder som Danmark lägger ner restriktionerna helt. Eventuellt kan nu den ryska faran dyka upp som en god ersättare. Västeuropa har faktiskt haft separatistiska lösningar uppe till val i Skottland och Katalonien tidigare. Men att ha sådana på Krim är att driva demokrati för långt. I Västeuropa blir demokrati allt mer bara värdegrundsdemokrati och i den minskar demokratin medan betoningen istället läggs på rättsstaten. Beslutsfattarna förutsätts ignorera folkviljan men anpassar sig gärna till en vag och oklar rättspraxis. I ett Europa som präglas av rysk skräck har man svårt att se ett framtida NATO-medlemskap för Ukraina som ett hot mot Ryssland. De stora löften som USA och andra utfärdade vid Tysklands enande, det vill säga när Öst- och Västtyskland återblev ett land, ja, det ses nu som konversation och småprat, inte som löfte. Att Krim återgått till Ryssland enligt tradition och folkvilja blir ett övergrepp. Den kupp med våldsinslag som tvingade bort den ukrainske folkvalde presidenten 2014, ja, det försvinner bara ur det kollektiva minnet. Den pinsamma utpressning mot det ukrainska rättsväsendet som Joe Biden ägnade sig åt som vicepresident tycks också ha glömts bort. Stöd från USA på $1 miljard skulle frysa inne om inte Ukraina avskedade den antikorruptionsåklagare som utredde det oligarkkontrollerade oljebolaget Burisma som hade rekryterat Bidens oduglige son Hunter till styrelsen. I den styrelsen fick den narkotikabrukande sonen en lön på $80,000 i månaden utan att utföra något alls. Han kunde ju inte ens språket. Det var mest bara festande på den fronten. Ukraina sparkade åklagaren och oligarken i Burisma som befann sig i landsflykt kunde flytta hem fri från anklagelse. Han behöll Hunter i sin styrelse medan pappa Biden kunde bli president i USA. Det låter ju märkligt. Har detta verkligen hänt? Ja visst. Och det finns på film. Jag lägger länken här nedan till dig som kanske missade det här tidigare. För det är rätt otroligt egentligen. Vicepresidenten i USA utpressar ett annat land att sparka en hög åklagare. Men nu hör till saken. För vad gjorde den åklagare som hade då ådragit sig den här motviljan?
Jo, han hade börjat granska och utreda korruption och oegentligheter i, tada, oljebolaget Burisma. Och vem satt i dess styrelse? Ja, det vet ju du nu redan. Det kunde ha blivit varmt under fötterna. Men världens näst högste ledare är snabbt på plats för att hjälpa grabben sin med det passande namnet Hunter. För han verkar mest intresserad av att jaga småtjejer och något spännande att tända på i bongen. Hur mycket har det talats, refererats och kritiserats om detta i media och press runt om hela världen? Ja, jag undrar om du ens har talat om det. Tänk den svindlande tanken att det var Trump som gjort exakt samma sak. Det var Trumps son junior som hade varit den där killen i Burismas styrelse. Jo, hej det. Världskrig hade väl utbrutit. Men när en sosse gör det? Absolut tystnad. Hoppsan, ja, det här blev nu mitt lilla inlägg mitt i alltihopa. Men ett enormt stort tydligt bevis på det massiva hyckleriet som jag då bidrog med. Som först och främst återfinns hos vänstern. Och BDN är ju sosse. Samt hos deras trupper som i dagligt tal kallas för media. Skandalerna kring BDN-familjen är enorma. Amerikansk press och även övriga världen höll helt tyst om allt detta inför presidentvalet 2020. Inget fick störa den heliga korrupta planen att se till att BDN blev president. Själv behövde han ju inte göra någonting. Han satt mest hemma i sin källare och höll sig isolerad. Det var andra stora korrupta krafter som såg till att han nu sitter där han sitter. Och på inte ens 2 år har han lyckats riva ner landet till ett hopfallet korthus. USAs problem idag är enorma. Och går då hand i hand med hur det ser ut i Sverige. Båda länderna sorgligt ledda av socialister och hysteriskt maktgalna hycklare. Hycklare! Nej, jag skulle ju lägga av med mina kommentarer, sa jag. Nu återgår vi till Jan Tullberg, så det sa. Här fortsätter han. Hyckleriet förenar 2 oförenliga komponenter. Det svaga köttet och den rena anden. Hycklaren tror sig lyftas upp och över det svaga köttets impotens genom den rena andens omnipotens. Men den kritiske ser distansen och retar sig på det fräcka tilltaget. Vi vill nog alla uppfattas som lite bättre än vad vi i verkligheten är. Vad som verkligen särskiljer hycklaren är att han tror att lögnen lyfter honom till en högre nivå. Istället för att illustrera både hans svaghet och lögnaktighet. Stenen som slungas sänker 2 dygder med endast 1 enda kast. Det borde bli ridå och inga applåder. Men andra hycklare stöttar med sympati. Det feltänkta kan ses som fantasins revolt mot en alltför brutal verklighet. Den maktlösa revolten gör att vi alla fastnar i en destruktiv fantombild där lösningar som lockar dessvärre bara ökar problemen. Hyckleriets charm är en del av dess ondska. Signerat Jan Tullberg. Och som du kanske vet så är han författare och docent i företagsekonomi. Och han har många, många fler texter på sin hemsida. Gå in och titta på den. Tack så hemskt mycket Jan och tack till dig som tittat. Vi ses snart igen, hoppas jag. Hej då!